Och så kan du sluta vara kär, så kan du bara... Och så flyttar på den, ja. Ja. Men om du tycker det så då kan du vara tyst? Vet du vem jag pratar om? Ja! Okej, nu sitter vi här med mobiltelefoner. Jag har min Foo Fighters tröja på mig. Det är riktigt legit. Och så, alltså, man skulle kunna... Okej, vi ska göra en Q&A idag. Man skulle kunna tro att det är för att vi har slut på idéer. Men det är det inte. Vi har bara en tid med annat idag. Veckan. Ja, alltså vi ska iväg nu. Korrekt. Vi har bett er ställa frågor. Jag har inte kollat på så mycket... På våra Instagram, så om ni inte följer oss där så gör ni någonting fel. Eller någonting jävligt rätt. I alla fall, jag ska... faktiskt ta och kolla på mina frågor. Ska vi chatta bra från? Jag börjar med de som skickade först, för de är oftast mest angelägna. Har du en stor penis? Hashtag nyfiken girl. Nej men gud, skrev hon det? Vet du vad vi sa förut till varann i vår, alltså på skolan så här, när ni skulle burna folk när man pratade om så här kuk så här. Då sa man så här, ja, tillräckligt stor. Men ew! Det där är, nej men usch, det där är äckligt, det är rent ut äckligt, nej men gud, det där. Hur har er relation utvecklats sen ni var med på PO? Kan ni stora förändringar hos er själva? Kan ni se stora förändringar hos er själva? Vi har gått igenom mycket så här adjustment. Alltså så här, man får alltså, anpassa sig. Pojken är internationell. Alltså det är lite grann så att man liksom gått, man hittar ju en vardag. Och jag tror att så här, under de här åren så har vi ändå så här, lärt oss nya saker om varandra. Så här. Ja, men typ... Och främst typ sig själv också. Man har lärt sig mycket om att så här, alltså, man får typ inse sina egna nackdelar. Ja, men för att, alltså, så här, för att få det att funka med varandra. Ja, men sen så här, man ska inte tro, alltså, så här, det är inte bara så att träffa sitt program och sen så här. Blir man kär och sen lever man happily ever after. Ja, nej, alltså, så här, det är liksom, alltså, vi har ju en väldigt annorlunda vardag än vad många andra har med sina partners. Eftersom att vi jobbar med samma sak, vi träffas i ett program. Vi har blivit väldigt ihopsydda med varandra på något vis. Men jag tycker att det är nice. Jag klagar absolut inte. Med det har det blivit mycket att man lärt sig mycket om sig själv. Vad man behöver göra för att... Det gör också att man känner sig väldigt beroende av varandra. Det är väl typ den första tiden som ska vara den lätta tiden. Och det är väl sen när man går in mot det vi går in mot, så här ett och ett halvt, två år. Det är där det liksom är såhär, ja okej, vad händer nu? Har vi kvar alla de här känslorna vi kände? Ja, exakt. Förstår vi fortfarande varandra? Ja. Ser vi att det jag tänker mig i min framtid går ihop med Christians framtid? Och jag läser ju någonstans att de flesta förhållanden tar slut efter ett och ett halvt till två år. Ja. För att det är då kärlekskänslorna försvinner. Men det här är ju mitt längsta förhållande. Alltså, och det är väl exakt av den saken. Mitt längsta förhållande också. Mm. Ja, hur går det med träningen? Mm. Det går bra. Mm. Det ska väl lite i hallen, men... Tycker ni att Nina var för hård mot Rebecca i PH? Nej, tycker jag inte. Jag tycker ingen av dem är hård mot... Jag tycker båda... Jag tycker de båda kan vara rätt så hårda mot varandra. Ja. Och det är väl därav de går i... Alltså, eller kraschar där. Mm. Och de turas om att vara hårda. Men det är klart som fan att om Nina stör sig på det Rebecca gör så fattar ju jag att Nina blir förbannad tillbaka. Gud, det får man ju bara köpa. Det köper man. Men jag menar, så är det ju färdigt själv. När vi tittar på avsnittet, vi bedömer mycket utifrån situation till situation. Ja, vi är verkligen så här i den här stunden, vad känner vi här och då? Men det går inte liksom att... Alltså, för att eftersom man ändå inte får se allt. Nej. Och jag menar, ärligt talat, ingen hade tyckt det var kul att kolla på om vi satt och bara... Ja. Men vi förstår och det är helt okej för oss. Allt är bra. Eller om vi alltid satt och tog den ena sidan. Nu satt vi med Rebecca här på plats. Och jag tycker man har fått se mycket om varför Nina känner så som hon gör. Och varför hon agerar som hon gör. Jag tror inte någon kan ifrågasätta Nina. För att alla förstår Nina till 110%. Vilket inte är så konstigt alls. Och det var därför, det var väl väldigt därav vi frågade ut Rebecca. Och hon gav oss svar som vi bara okej, men då fattar vi dig också. Exakt, men vi sitter inte heller och säger saker. Vi hittar på saker för att det ska bli kontroversiellt. Men vi säger och försöker ju vara så ärliga som man kan i vad man tycker. Mm. Ibland tycker vi olika. Gud ja. Mm. Kan du följa mig, King? Nej. Mm. Om ni om ni inte skulle kunna få barn, hade ni kunnat tänka er att adoptera? Den fick jag också.
efter att man ser Grey's Anatomy så känner man att man skulle kunna typ, göra det. Typ, alltså faktiskt. Alltså, ja, kanske. Om man inte känner sig att om man inte kan få barn, om man känner att då vill jag inte ha barn. Exakt. Alltså, det tror om jag man ger fortfarande sig. Vill ha barn. Men även i vetskap att man inte kan få egna, då har man ju inte supermånga alternativ. Nej. Jag tror egentligen inte att, alltså det är väl en bra grej att adoptera. Jag tror inte man som förälder kommer känna något annorlunda. Nej, det tror inte jag heller. Jag tror inte heller det. Alltså det är för, nej, det var en tjej som frågade om vi är redo för barnen. Och nej, det är vi absolut inte. Nej, det är, alltså sen vi var barnvakt hos Annas syster så förstår vi båda bara, nej. Alltså jag orkar inte liksom åsidosätta mina egna behov för en unge. Faktiskt. Har Christian varit i Ryssland? Fan, har du varit och många frågor på dem? Nej, men Christian, det var min andra fråga för att svara på, är ni redo för barn? Jag ville bara säga nej och du ville prata massor. Mm. Har Christian varit i Ryssland och vill han dit? Du har varit i Ryssland. Varför frågar man dig den här frågan? Hon kanske följer mig, inte dig. Bitch. Okej, jag ska svara. Ja, jag har varit i Ryssland, vill jag åka dit? Kanske. Ja, det vill jag väl. Kan inte vi lägga in en bild från när vi var i Ryssland? Då var ett hemligt par, vilket ni berättade. Ja. Det var mys. Ja. Vår första resa. Hur borde man berätta för sina föräldrar att man lider av depression? Bra fråga. Oj, fan. Jag vet inte, eftersom att jag själv aldrig har lidit av depression så... Men gumman här har gjort det. Alltså det beror väl på vilken relation man har till sin förälder. Min mamma visste ju typ att jag led av det innan jag själv typ fattade det. Mm. Men säga det man känner, alltså... Och vara så här, nej men jag känner inte det bra, jag har ingen livslust eller ja men allt sånt där som hör till. Jag vill att du ska veta... Så du är medveten om varför jag är så som jag är. Be om hjälp, jag vet inte. Jag tror också speciellt idag. Alltså så här. Jag vet inte hur gammal den här personen är. Alltså livet är långt. Livet kan suga nu. Men det kommer inte alltid suga. Tror jag. I kombination med att jag menar att det finns att få hjälp. Alltså, med den inställningen tror jag det blir lite lättare att se på situationen. Jag tror inte man kan ha den inställningen när man lider av en depression. Nej, men det är därför jag berättar det. Jo, fast du, ja, för du säger det som aldrig lider av depression. Man bara, great för dig. Men jag som sitter här och lider av en depression kan inte ta åt mig av det. Ja, men den frågar hur den ska prata med sina föräldrar. Ja. Den frågar inte hur den ska ta sig ur en depression. Nej, men jag tror att det är första steget kanske att våga prata. Att man känner att det här är liksom ett... Alltså att det kommer inte alltid vara så här. Då kanske det är lätt att liksom säga just nu mår jag dåligt. Så här, jag behöver hjälp. Kan ni hjälpa mig? Då ska jag vända mig till en typ en mer utbildad person. Det börjar ju oftast i sin egna bild av en själv. Alltså om man törs ta hjälp eller berätta om sina osäkerheter. Först måste man ju själv... Ja, jag vet inte. Jag tror bara att det. Alltså, annars blir det så lätt att man så här målar in sig i sitt egna... Jag tror att man inte ska glömma bort att föräldrar är fan jävligt smarta och ibland vet de mer än vad du tror. Hade ni kunnat vara med i Temptation Island? Om nej, varför? Nej, de gör väl inte ens Temptation Island. Nej, men... Känns som att det var en flopp. Låt oss tänka att de skulle göra. Ja, men jag vet inte. Hade ni verkligen velat vara med? Tror jag. Alltså, jag tror inte det heller. Alltså, även inte man nu kan när tänka... vi har gått så lång tid känner jag heller. Att då är man så här, bara fan ska man hålla skulle på kunna tänka typ så här att vi som vet hur tv görs borde inte ha några problem för vi vet att allt är vinklat och bla bla bla. Men samtidigt så är det ju, är man rädd om någonting och älskar en person så vill man ju inte ens alltså, ha den minsta lilla risken för att... Nej, alltså det är klart man skulle ändå bli påverkad av ett sånt program. Det är omöjligt. Alltså, man kan inte gå in och vara stålmannen och bara, nu jag skulle inte tro mig ändå. Nej. Alltså då är man ju psycho liksom. Ja, faktiskt. Så. Jag tror det var ju det där nyttiga paret som faktiskt åkte därifrån. För de fattade väl att du inte var där. Är Christians dialekt jobbig för Anna? Ibland. Va? Varför då? Skoja. Inte så. Alltså inte jobbig för att den är dryg eller någonting negativt så. Utan den kan vara jobbig när vi är i Umeå och Christian, alltså med sin familj, pratar grov norrländska och typ bonde på landet språket. Ja. De jag inte förstår. Är det här någon fönstertittare i vår lägenhet eller? Varför går Anna runt naken hela tiden? Fan vad läskigt. Det men måste gud, det ju vara någon fönstertittare. Men det är ju jätteläskigt. Det är ju en liten kid.
Det är en liten unge liksom, vad fan. Kan inte ni skryta om vad ni är stolt över? Finns för lite sånt på YouTube. Nej, jag tycker fan att det är det enda det finns folk som vill visa hur duktig de är. Mycket så duktig man är. Men nej, men det handlar inte om. Säg bara någonting du är stolt över. Ja, men jag är stolt. Alltså, men jag är stolt över att jag ändå peppar människor. Eller försöker peppa människor. Alltså vadå, en egenskap eller något jag har? Eller på. Vad du vill, någonting du är stolt över. Alltså. Ja, men jag är stolt över att vi kan leva på det här. Att vi jobbar, att vi har haft så tillräckligt tur för att kunna liksom få in det här. Liksom vi kan göra videos och sådär. Det tycker jag är kul. Mm. Alltså. Jag är inne på samma spår. Jag är stolt över att vi funkar så bra ihop. Att vi kan inte bara vara tillsammans och bo ihop. Utan även kan jobba ihop. Mm. Och att vi har sån bra positiv publik som tittar på oss och följer det. Ja, för att jag känner att jag ser aldrig människor vara elaka mot varandra eller mot någon annan om inte det inte är våra följare. Jag känner faktiskt att våra följare är alltid så jävla snälla. Ja, exakt. Positiva. Jo, men de flesta är faktiskt det. Det är verkligen så. Mm. Så känner jag också. Jag känner att jag får ofta smarta kommentarer och så här DMs av följare. Så här, det är jag stolt över. Mm. För jag kan kolla på andra folk och bara shit, det här är tre gånger så stor som mig. Mm. Men så kollar jag på personens kommentarfält och så känner jag bara det här är fan i mig cringe. Alltså. Mm. Ja, exakt. Och jag menar, okej, det kan gå några bilder. Jag lägger under bilder, jag inte ens få en kommentar. Mm. Men hellre det än att folk så här, har idioter som följer mig. Mm. Faktiskt. Ja. Faktiskt, det var skitbra. Jag är stolt över er. Ja. Aldrig mer dricka jogge eller aldrig mer spela WoW. Ja, den är egentligen... Den här är fan svår. Den är egentligen rätt lätt. Nej, men för att jag skulle spela WoW. Jag skulle ta bort aldrig dricka jogge och skulle spela WoW. Och sen skulle jag köpa must istället för jogge. Nej. Jag skulle ändå börja bunkra upp med massa must. Julmust. Mm. Det är ju jogge must. Sen har vi resten. Du tycker också att du är så jävla rolig när du säger must. Mm. Nej, men jag hade valt bort jogge, druckit must och spelat på. Och sen trappa healern. Och sen bara chatta på med Mongoose Fury. Kör nu då för fan. Favoritmaträtt att laga. Min favoritmaträtt att laga är ryggbiff med potatis och brunsås. Min favorit. Brunsåsen högst upp. Jag kan äta brunsås med sked. Alltså, ja. Och det gör jag när jag lagar den. Så tar jag en liten sked för att smaka av den. Men sen så tycker jag att den är så jävla god. Så jag fortsätter att smaka av den. Min favorit är att äta Annas favorit. Jag orkar inte laga någon favoritmaträtt. Vad tycker ni om årets Paradise Hotel? Vilka hejar ni på? Och vilka tror ni vinner? Kommer kulan kastas i år? Jag tror att Lukas vinner. Jag hejar på Lukas, Robin, Erika, Jennifer och Rebecca. Mm. Wow, det var många. Men jag hejar på alla dem. Jag tror Lukas eller Rebecca. Någon av dem tror jag kommer. Ja, Rebecca är en jäkla spelare. Mm. Men vad jag typ är rädd för det är att eftersom säsongen är så jävla brutal så känns det som att det skulle kunna kastas. Ah, ja, en kula kommer kastas. Det tror men jag. Det känns som det. För de är så jäkla logiska och hårda och liksom. Ja, det finns ju ingen som skulle typ. Och det känns det just nu som att par som skulle typ nej. Nej, för nu har Nina åkt ut så det känns inte som att Marcello och Nina kan stå där och liksom säga, "Åh nej, men det är lugnt." Ja, men en kula kan nog ta flyga. Det hade varit kul första gången på 4 år. Faktiskt. Mm. Är Annas pengar slut efter från PO-vinsten? Ja, men det är det ju. Det. Nej, det är det inte. Nej, du har lite. Jag har 20 000 kvar som ligger där och skrotar. Och vet ni vad jag ska lägga de pengarna på? Fuck. En hund! Kan ni ge tips på hur jag kan börja träna utan att känna att det blir ett tvång? Jag skulle säga så här. Börja med att justera. Det finns faktiskt ett jävligt bra tips på det här. Mm. Och det är att du ska ha koll på, du ska tänka på så här, att du ska göra det i samband med någonting annat. Mm. Det är det som gör att man får in en rutin. Att du måste få in din rutin. Mm. Det måste bli din dag, det är en del av ditt liv. Men typ så här innan jobbet, på lunchrasten. Men utan det direkt blir tvång, efter. Hur blir det? Nej, men tvång är ju psykologiskt, att det känns tvång, att du känner att du måste. Men det är det som är problemet, att för att i början måste man tvinga sig själv. Det finns inget annat sätt, det är alltid så man lär sig få in en ny rutin. Jag skulle tipsa om små saker.
typ vi gjorde så här att jag var ju verkligen så här, jag orkar inte, för jag alltså I don't like träning. Jag jobbar inte det. Och jag tyckte jag kom in i träning mycket bättre när vi i somras gick upp varje morgon och tog bara en promenad för att lyssna på podcast. Exakt. Det var liksom så här, det var inte, jag såg det inte som att nu ska vi träna, utan det var så här, men det är härligt att gå samtidigt som man lyssnar på någonting och pratar med varandra. Så det är väl typ börja typ med en liten sak som en promenad. Vem brukar oftast ta initiativet till sex? Det gör nog jag oftast. I perioder är det du. Oftast. Jag skulle säga 70% du, 30% jag. Ja, 75-25 skulle jag säga. Jag skulle säga 65-35. Nu ökar du bara och drar åt andra hållet. Jag skulle säga 75-25. 60-40. Jag skulle säga 75. 60-40. 55-45. 50-50. 60-40! Ja, men det ska vi ligga? Nej. Nu ökar jag till 50-50. Okay. Har ni några bra tips för att motivera sig till träning? Det har jag svara på. Eller ta tag i saker anmält. Allmänt. Mitt tips, att skriva ner. Mm, det är bra tips. Alltså, ifall man skriver ner typ från allt från lite till stort, så kommer man känna sig så jävla produktiv när man har gjort en sak. Man bara, okej, bra. Vad ska jag göra härnäst? Och då tittar man och bara, men då kör jag den här saken. Och sen så kommer man beta av det. Och då... Ja, men det är skitsmart. Det finns faktiskt en grej som alltså en psykologisk grej, att om man ser det man ska göra så ökar chansen att man gör det. Mm. Och jag läste också att man ska egentligen aldrig påbörja någonting förutom att skriva ner vad man ska göra. Ja, men för jag vet att, ja, för jag vet när jag var i depression så gjorde ingenting. Nej. Och för att jag bara fick ångest av tanken om hur mycket jag borde göra. Ja, den och, är jobbig. Och då sitter man bara, åh gud, vad ska jag börja med? Och man kan inte reda ut det i sin egna hjärna, för att ja, men det ger en bara dåliga vibbar. Så typ när man skriver ner det så blir det bara så plain och så lättare att alltså, greppa tag om vad det är. Mm. Jag får jättemycket sexfrågor. Vad jag har gjort i pannan? Jag har faktiskt... Anna råkade öppna upp en dörr i nej, mitt huvud. Nej, så här var det. Inte att Anna råkade. Så här. Vi var... Christian var inte nykter. Nej, jag var klappdragen ja, bara. Ja, faktiskt. Så vi var... Alltså, när man går in till vårt trapphus... Mm. Så är det väldigt stora, tjocka dörrar, för att vi har ju ett pendeltåg som går här, så det ska vara ljudsäkert så det inte störs. Och då så öppnar man ju, och då tar jag tag i det för att liksom, och Christian som är lite full kommer bara och då öppnar jag upp det och det träffar Christians panna. Jag fick ett fint jack, men jag är farlig! Det ser inte farligt. Om ni fick frågan om att vara med i PH igen, vad hade ni svarat? Jag hade svarat nej, jag tror inte det. Det hade varit kul för typ en vecka. När kom ni första gången? Shit, jag var typ 12 eller något. Nej, typ 13-14. Nej, jag inte. Vi får så nej, mycket men... skit från våra föräldrar när vi håller på att prata om vårt sexliv. En vecka, typ få någon makt att dela ut eller ställa till det till någon. Göra det, och sen drar man hem. Hur tar ni er till när ni får hat? Själv vet jag inte hur jag ska göra. MB och en ensam tjej, PS, ni är så jävla bäst. Alltså jag tror att jag tar nog åt mig lite grann av hat, men man önskar att man inte tog åt sig någonting av hat. Jag tror att man måste bara förstå att människor som man inte känner eller vet någonting om ska man inte bry sig om. Jag tror att det ultimata är att varför bryr en sig om vad folk tycker? Alltså folk som man inte har relation till. Mm. Alltså om man får hat av någon som betyder något, men då är det fullt naturligt att ta illa upp. Men det här med att främmande människor tycker saker om dig. För tänk hur enkelt det är att spotta ur sig liksom, fan vad du är, ja, bla bla bla. Mm. Alltså den personen, det är så enkelt. Men om man tar åt sig av en person säger som man inte vet vem det är, som är en okänd person, då låter man ju den personen bestämma lite grann hur man ska må. Mm. Och det är väl det som jag tror att den frågan är väl det. Ska man låta? För det är ett val. Även fast det låter konstigt så är det ett val. För du kan när du läser den här kommentaren bara, men shit Christian, du är så jävla blåst och tante. Tror jag på det här? För att om jag går till min kompis och frågar, då kommer den personen inte säga så. Mm. Då är det så här, jag kan inte låta den här personen påverka det han, i det, för det är tomt. Alltså det kan, han kan ju, personen kan lika gärna skriva en tom med det. Mm. Det är typ så jag tänker. Mm. Men det är inte alltid man lyckas, jag vet, det är svårt. Nej, absolut. Men... Och det är också alltså, mycket som så här, ta typ, när jag fick höra att det var en hora och allt sådär. Jag bara, men
Är jag en hora? Nej, det är jag inte. Jag får inte betalt för sex. Även om man önskar att... Nej, men så här, varför ska jag bry mig? Varför ska jag låta den personen påverka mig? Exakt så som du säger, när jag vet men, bättre. Exakt. Alltså, jag får även tänka på att den personen kanske inte mår bra. Den personen kanske inte fattar vad den gör. Den personen är då så bortom flötet att den inte vet att den sitter nu och ger näthat. Som inte är okej för fem öre. Då är det så här... Vet du vad? Det får stå för den. Kan ju till och med att den personen mår lite bättre av att göra det. Och då är det bara ännu mer synd om den personen. Ja. Favoritlåt av Fall Out Boy är... Jag måste säga Sugar Going Down. Kul att det finns Fall Out Boys fans. Den jag skulle inte säga den. Ja just det, du gillar ju Fall Out Boy också. Typ lite grann. Fast jag älskar Phoenix. Eller vad heter den? Nej, Thanks for the Memories. Använder ni sexlesaga tillsammans slash enskilt? Vi använder faktiskt ett spel. Här om veckan, det var kul. Vilken video var roligast att spela in av era egna? Va? Vilken video som vi spelat in har varit roligast? Av alla videos vi någonsin gjort? Ja. Wow. Alltså jag kan inte svara av alla videos. Typ Samir, videon med Samir och Sigrid tänker mig när vi prankar, var rätt kul. Om jag får säga av dem vi nyligen har gjort. Så är det när vi testar Instagram-mat. Det tyckte jag var askul. Det var en rolig dag vi hade. Jag skulle säga antingen, ja, den var också rolig. Jag tycker också den när vi tryckte i oss max. Ja, faktiskt. Typ 6000 kalorier. Vi skulle, men vi aning om hur det gick. Men vi, ja. I alla fall, nu hinner vi fan inte svara på några fler frågor. Nej, vi måste äta mat och så måste vi dra. Yes, men vi är såklart tacksamma att ni skickar frågor. Om du är ny på kanalen, om du som tittar är ny, får du jättegärna trycka på subscribe. Vi skulle uppskatta det. Och en tumme upp och lämna gärna en kommentar. Ja, om ni tyckte det var bra. Ja. Så ses vi i nästa klipp. Puss och kram. Hej då.